Hej hej och välkomna till Survival Games. Jo allihopa. Lite udda här, men det vart panik i början och sen sprang vi bara. Ja, det finns Survival Games på CubeCraft, så där vi inne, och vi har precis hoppat iväg nu. Oh, det går löv går sönder under benen som vet. Aha. Så vi måste hitta ner någonstans. Nu kommer jag ramla ner och dö här. Det är inte bra, det gjorde jag också. Där dog jag. Gjorde du? Åh. Fan, det var också. Var det random löv som gick sönder eller var det vissa speciella? Det är de du går på. Men nu står jag på ett löv till exempel. Nu går det inte sönder. Nej, men de gör det. Nej, men not lying. Vad? Nu ramlade jag ner. Då, ett halvhjärta. Överlevde du? Där ligger mina grejer, ta upp dem. Oh. Fan vad dåligt, jag dog direkt. Nu får du fan ta och sköta det här nu. Där ligger ditt döda huvud. Ska vi se, du har ju en grotta här. Den kan vara trevlig med dig. En grotta, you say. Ja, där! Mm. Så vi ska se om du kan vinna den här skiten nu helt själv mot alla andra. Ja, det vill jag ju inte kunna göra. Men vi kan prova! Och vi ska säga till tittarna att vi kan inte spela på de här banorna som vi körde för 4 år sedan. Och den servern kör inte Survival Games längre, så vi kan inte spela på de banorna och så. Du menar den som vi körde på back in the day? På Imaginea, ja. Ja, det var ett tag sedan. Jag har kört det här på min egen kanal och då började jag fråga efter de kartorna. Aha, I see. De finns liksom inte att spela någonstans längre. Nej, den servern kan inte tänka mig finns kvar. Jag vet faktiskt inte. Är de här kartorna stora? Nej, det är typ där du ser här. Jaha. Går väl runt lite grann bara. Jag tror inte det är så jävla stort. Du har kista bakom dig uppe på det vita. Okej. Okay. Det här är med att jag säger... Jaha, där hoppar ni. Längst upp på taket på den här. Oj. Men vad? Hur fan... Ja, just det, får du gå in på det... Så där, på ja. På det bruna och sen... Ja, titta där fick du den. Så är det... Ja, det var player tracker i kompassen, ja. Jaså! Mm, min son. Och jag ser en spelare, min son, som har en enchantad diamantsvärd. Det har han, ja. Almuffin, som kommer mot dig nu. Hej, Almuffin. Ska vi slåss? Han kommer nu! Och jävla vad han teleporterar sig! Ja, han körde Enderpearl. Oj, oj, nu är det party. Nu fick du blod. Jävlar vad han gjorde skada på mig. Hade du eldsvärd? Ja. Det är ju skitbra. Hej då! Du jagade här. Ska du göra nu då? Ska du göra nu då? Kom då, Almuffin. Tror att det är så tuff eller? Nej, han skadar mig! Du dör ju. Ja, det gör. Nej! Är han precis bakom mig? Ja. Jag behöver äta. Ja, det hinner du kanske inte. Nej. Får se. Spring. Ja, men nu springer runt här, va? Det går bra. För jag regenerar inte liv längre. Nej, precis. Nu äter han. Ja, jag hörde det. Så man kan komma iväg en bit. Snart kan jag inte sprinta längre. Nej. Jag är jättenära. Nej, efter det, men du hinner nog äta och sen slå typ. Oh! Haha! Slängde en diamant. Nej, gjorde jag? Jag trodde du slängde ut en diamant. Jaha, nej, det hoppas jag inte. Stann och titta i en låda. Alltså den där jävla Almuffin alltså. Kan han inte bara sluta jaga mig? Nej, tröttnar han inte? Han vill ha ditt blod. Ja, jag tror det. Måste jag se om det är om du kommer springa in i snart kanske. Och nu hänger med mat i hotbaren heller. Det är någon i mitten där. Där ja, just det. Mm, som häller ut lava. Du ska putta ner Almuffin i lavan. Det är sådär, ja, typ. Och där, nej! Nej! 1,5 hjärta. Oh shit. Jag spammade där, men det var för att liksom knuffa han bara. Ja, det är nog bättre om man får nog bättre knockback om man bara slår vanligt, va? Jag vet faktiskt inte. Det kommer han! jag hade FMFM. Så att jag såg ja, bakåt. Så du såg där, ja, just det. Ja, det var väldigt nära där, märkte jag. Men alltså, han måste ju sluta jaga mig någon gång. Ja, men du... Kommer du ihåg det här? Ja, det är exakt det som händer nu. Ja. Kom igen nu, Almuffin, du vet att du kan.
Nu kommer det någon bakom armmuffin som ska mörda också. Det gör det, ja. Ja. Nu häller han lava på armmuffin. Haha! Han lavade armmuffin. Det nu är det bråk. Nu spör de på varann här. Och nej, jag fastnar! Nej! Achievement gained. Walk over 2000 block in one game. Det har du gått så mycket? Ja. Oh, shit, vad nära. Nu måste jag äta snart igen. Ja. Det här var ju jättesvårt. Det här är ju run... Ah, ett hjärta. Oh, nej! Det här är ju fucking running simulator. Ja, det är en running simulator. Vi kör igen då. Ja, vi går in i lobby och så tar vi en ny. Sådär, ny match här nu då. Mm, nu där tar vi UFO. Där. Hej, jag säger hej. Och nu jävlar, nu kör vi. Ja. 2-1. 20 sekunder känns slås PVP:n på. Ja. Åh, jag kan elda upp folk. Det är nice. Var springer vi? Jag vet inte. Nu springer jag iväg. Ser du mig? Ja, jag ser dig. Jag kommer. Ta på mig lite rötsning. Ja. Nu har jag PVP:n på. Nu har jag lärt mig sen förra matchen att ha mycket mat i hotbaren. Ja. Nu kommer de bakom det här. Okej, okay, redan? Ja, jo, det. De är efter oss här. Sött. Och har jag en armor? Yxar. Jag vågar inte gå. Vi går till en... Det är en ensam kille här borta. Med en hund. Ah, med en hund. Ja. Det är ingen här. Jag kollar kistan. Oh, pilar. Ja. Hjälm. Ja, du har hjälm, ja. Ja, så. Jag har en kista också. Jag kan öppna den nu när du öppnar den där. Ja, har du den i inventory, eller? Ja, precis. Okej. Okay. Aha, jag tog ju, just det, jag tog ju double edged kit. Ja, precis. Det här är banan slut. Den tog slut. Yxa är nice också. Jag har också en yxa faktiskt. Mm. Den ska vi använda. Har du en sån? Du kan få en sån där också. En sån lite håller lite längre. Aha. Ja, just det, den var ju mycket starkare också. Tar du en sån där så blir det bra. Jag har en. Okej, okay, ja, jag har också. I got one. Jag har så. En diamant. Hur mycket skada gör en diamantspade, tror jag? Här är den, snubbe. Vet inte. Kan det vara samma med hunden, kanske? Ja, det var det. Hund i arslet. Åh, den dödar mig! Nej! Jag tar ett hjärta! Jag tar hunden! Sottfläsk, vad stark den var! En till hund. Så, båda döda. Helskotta, vad... Oh. Det var pang, och så hade jag ett halvt hjärta. Oh, shit. Det där var sjukt. Så vi ser vad vi fick för något kul. Ingenting. Mest bara massa skit här. Steak är väl trevligt. Oh, det var du. Ja. Någon bara öser potions på oss. Oh. Oh, fan, de här löven. Jag blir galen. Ja, de äckliga är de. Det går ju inte gå på dem. Jag har en pilbåge till hen. Jag har inte en pilbåge. Nej, ta den här för fan. Ja, det blir asnice. För jag har pilar. Däremot har jag bara två pilar har jag. Jag har 26. Kan man få 26 här, i alla fall. Ja, du har också pilbåge. Ja. Ah! Titta! Finns det fler kistor någonstans här, kanske? Mm, vi springer runt och tittar. Nu går det fan bra. Nu... Ja, var ja men åh, nu fastnar jag i löv igen. Då är... Varför har de gjort så här? Du är helt... Jag ser två stycken. Vi måste... Står inte. Vi måste titta. Ja, vad är de efter oss? Ja, de är vi under ja, orangea. Ja, men... Ah! En del kan man hoppa på, en del kan man inte hoppa på. Ja. Magiska löv, magiska löv. I min röv. Magiska löv. Åh, järnyxa. Jag tackar. Oj, oj, oj! Den var inte så dum. Här kan man komma in i husen. Vi kollar. Det är någon där. Man kan... Är någon i huset? Ja, jag är väldigt säker på att jag såg någon här. Här är en dörr. Hittar du en dörr? Ja, det kommer en... Nu kommer den inte mig, tror jag. Jag försöker hitta dörren. Vi... Den var ju här ju! Om du springer tillbaka bara. Hej, hej. Där! Aha! Ja, det kommer till! Ah, jag brinner! Ja, han eldur! Jag ser han inte, det är för mycket eld. Nej, han sticker! Jag skjuter han! Ja. Jag träffar ett slag i alla fall. Nej, men vad fan, jag brinner igen! Fan, vad eldar dig! Vilken jävla... Oh shit, nu är jag nästan död. Ja, vi går tillbaka in i huset kanske då. Ja. Han bara tvärvände, plick, och så brann jag som fasen. Han fick till mig asbra där båda gångerna. Här går man in.
Det här är ett annat hus, tydligen. Jaha. Ja, det gör ju inget. Kan vi titta här uppe vad som finns? Finns det någon kista? Här finns det en kista! Det finns järnormor, va? Jag tyckte han hade det. Ja, det har det ju med, har... ja. Ja, precis. Jag har ju bara skrep. Jag har den där. Är den bättre än det du har? Sen har jag guld också. Jag vet inte, det står väl på, va? Ja. Fem armor, tre armor. Så. Nice. Vänta, vad är det på hatten förresten? En, två, ja precis, guld ger mer. Ja, en stil eller? En läder. Mm, okej. Okay. Var det där? Jag har ingen pinne, men jag har tre järn. Är det dina fotspår jag hör? Ja, jag går. Jag slänger ut en vatten på dig. Då kolla vad fin jag var. Ja, han är jätteprickig. Ja. Råmat vill jag inte ha, för det kommer jag ändå inte steka. Nej. Behöver du ha en sån där? Yes! Hade du två? Ja. Bra. Nu ser jag någon utanför här. I did. Har du mycket mat i baren? Tre stekta körlingar. Körlingar som man kan springa länge. Ja, nu kommer han till höger. Vad snurrar du? Ja, jag trodde han var jättenära. Så jättenära. De är där och slåss, eller vad gör de? Ja, vi kan hjälpa till. Slåss. Ja, vi mördar dem. Nora Mikkelsen! Men du död då? Överleva. Ditt gamla träsktroll. Men jag har ju slagit en massor! Den där måste vara typ... Jag slår i väggarna. Den där måste vara helt död. Och ja, så jag tror badar jag här. Kan inte vara mycket liv kvar. Jag skjuter pil. Och så studsar pilarna. Men kan du stå stilla, ditt gamla härke? Jag träffar pil igen. Han har massa pilar på sig. Nej, men fan vad fatten! Hur kan du ha så mycket liv? Jag vet inte. Det är helt sjukt. Ja, det är rätt sinnessjukt faktiskt. Jag slager en massa med järnyxan här och den dör inte. Och sköp! Nu då. Bow! Vad händer där? Oj, varandra. Ja, men var kommer allt vatten ifrån? Det är hon som heller. Där fick vi äntligen. Såhär super-OP liten person. Someone has just sponsored. Du fick en... Jag blev sponsrad. Jaha, nice. Jag var bara skit i den. Tack så mycket. Det var snällt. Vill du ha en sån här? Du använder ju sånt. Den till här, den till här, den till här, den till här, den till här. Där var den. Nu blev jag sponsrad igen. Jaha! Aj, vattnet! Jaha. Pilar, ja det var ju snällt. Jag var rädd för vattnet. Så mycket skit! Genbrallor! Finns det någon... Oj, där kastade jag ett järnsvärd. Det var dumt. Ja, det är bra att ha. Och nu kastar jag massa mat. Det är ju också jättedumt. Jag kör yxan för tillfället. Jag tyckte den var ganska nice här. Finns det någon mer stenyxa som du håller på dig, eller? Det ligger en järnyxa där i höger. Det gör det, ja. Ja. Stålmannen. Stålmandel. Ja. Finns det en workbench någonstans? Nej, det har jag inte sett. För jag har två diamanter. Ah! Näppeligen. Det brukar ju finnas en workbench på såna här kartor, typ i mitten. Ja, vi tar och kikilerar. Jag ska bara ta med lite här så vi... Fick du också en? Ja! Awesome! Awesome! Nej, men igen! Åh, järnhjälm. Man tackar. Ja. Nej, nu kastar jag ut den. Det var ju dumt. Det ligger igen skor där. Gör det? Ja, där! Jaha! Jag måste rensa ur inventoriet en gång. Jag har så mycket skit nu. Nej, jag vill inte lägga i kistan. Då kör vi player tracker då. Så tar vi lite på nästa. Marcus Byg. Ja. Så. Jag ser Marcus Byg. Du ser människan? Ja. Ta med mig! Ja. Jag vet inte vad det var. Nej. Det är två här. Jag tror de är i lag. Det är sista laget kvar, ja. Det är de. Jaha, det var okej. Okay. Hur gör vi det här? Det står det ensam hund där. Skjuter dem. Och så träffar jag också. Ja, det är bra. Jag trodde jag inte. Skjuter han där uppe. Kapling! Och hej! Där träffar jag. Nice!
Det är, vad är det här? Det är nog tid här. Jag tickar väl uppåt. Ja, det gjorde jag. Tänkte om det var så här sudden death sen. Du sprang iväg från mig. Jag är på berget. Och ja. De sprang ifrån mig. Ja, de är i mitten nu. Jaha, ja just det här var mitten, ja. Hej, hej, hej! Hallå, hallå! Pikachu! Du har dålig armor. Jag ska skjuta dig där borta. Haha! Carl, du ska få jättemycket spö. Jag ska spöa dig. Spöa, spöa, spöa. Sådär, vi vann! Det här matchen var mycket roligare än den första. För den första flög. Jag dog direkt i första. Ja, och sen bara jagning efter det. Ja, vi hade flyhack, sa de där i chatten också. Ja, ah, nice. Ja, precis. För vi flög hela tiden. Ja, exakt. Vi hade oss mycket flyhack. Det var inte serverlag, var det inte? Nej, självklart inte. Och vi var inte bättre på att hoppa och spela. Nej. Sådär, vi flög. Oh, ah. Ja. Det var allt för idag alltså. Det var det faktiskt. Det är typ 4 minuter kvar. Och vi körde ganska länge i alla fall. Det gjorde vi faktiskt. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Hej då! Vad yr jag blir. Ja.